Hallå allihopa, det är dags för en ny stream och äntligen så är det en semifinal mot Helsingborg. Ja, intressant hur vi ska lösa det här, men vi ska göra vårt bästa tänker jag. Det har spelats semifinal mellan Djurgården och Göteborg-Djurgården och kolla, Göteborg slog ut Djurgården. Djurgården är utslagna i Svenska cupen. Så att vinner vi den matchen så möter vi finalen i med Göteborg istället. Så att det skönt att Djurgården, redan mästare i Svenska cupen, är utslagna. Jätteskönt för min del. Så skönt. Det är så skönt. Det är svårt att förklara, det är så skönt. Äntligen, utslagna. Det är bra. Vi ska se, vad ska vi ställa upp med då? Angelo får chansen igen tycker jag. Jag tycker han var duktig. Angelo var duktig och förtjänar få chans till. Tycker jag. Gomez är tillbaka också. In med honom istället för Davids. Rundqvist fortfarande skadad såklart. Brolin, Dieng, Navarro, Angelo och Rojo, Karblad, Jarnvik, Skogmoen, Vilches, Karblad och Diaz och Perez. Jag hoppas att de här två kommer hitta varandra snart. Jag tror att de här tre är riktigt bra tillsammans. Varit grymma ihop, triangelspel ihop, så att jag tror att det kommer bli bra kombination så småningom. Alves kommer lämna på lån troligtvis, så det är en del spelare som försvinner på lån också, så att det är bra för min del få ut lite spelare i klubben. Här har vi en spelare som också kommit in precis nu då. Vi får se, vi kan hitta på honom. Haftosen också för bra egentligen för att inte vara spelad. Han är ju riktigt duktig. Men vi har inte plats. Leo också, Nilsson. Ja, det är många spelare som inte får chansen tyvärr. Det är Matan Korkus tror jag också kommer kunna bli riktigt, riktigt bra. Så att ja, det finns många spelare som förtjänar att få chansen men som inte riktigt har plats helt enkelt. Och sånt Santoy är ju för bra också för att inte spela. Så att det är tufft. Jag har många bra spelare i klubben. Men vissa spelare är semifinal mot Helsingborg. Och ja. Jag hoppas på ett fortsättning från förra matchen. Jag hoppas verkligen ett Motala kommer in i den här matchen bra igen. Gjorde ju riktigt bra sist. Jag förväntar mig en fortsättning på förra matchen. Och att vi vinner mot Helsingborg och får spela final mot Göteborg. Sen är frågan om vi får spela hemma eller borta. Det vet jag inte. Men vi är två matcher ifrån ett guld. En titel. Första titeln för säsongen. Så att jag hoppas verkligen vi kan ta det här tillfället i akt och göra en bra match och komma in i det här ordentligt. Jag har inte råd och spela dåligt nu. Det är för mycket spelare, för mycket marginal. Det är för lite marginal för att kunna göra misstag. Oj, det här blir tufft. Väldigt, väldigt tufft för Motala såklart. Spela den här matchen. Jag hoppas på en bra match. Bra, Jarnvik. Perez. Jarnvik har jätteyta på kanten här igen. Han är farlig när han får komma på kanten. Vilches. Bortestolpen, nej det är inte Mårten. Kände inte Diaz skulle slänga sig fram där.
Vilches med frisback. Det var väldigt nära. Yttersida målburen. Det var väldigt nära. Hörna för mothållaren. Diaz med hörnan. Inte rätta spelare egentligen tar hörna med tanke på att han är lång. Han vill ha honom in i mitten egentligen. Dieng. Angelo skottläge. Diaz. Nej, vart ingenting där. Skogmoen. Jörnvik. Kort passning. Vilchest. Jörnvik. Jättefint passningsspel. Ett bra, en bra inlevelse första 6 minuterna i matchen måste jag säga. Angelo Navarro högt över. Den där mittbackaren är väl inte så jättebra på att skjuta egentligen så att... strax över, det där var farligt. Prim inspark. Jörnvik. Ska han få springa förbi där. Två spelare mot sig. Löper in jättefint i mitten. Kan vi få bort det? Det gick inte riktigt förbi. Vi får börja om igen. Vi får tillbaka bollen. Generöst av målvakten. Rojo, kan du hitta någonting? Och där kommer bollen, Vilches! Han skulle ha passat Diaz där. Där tar Jörnvik bollen snyggt där. Han läste det där. Skogmoen till Dieng. Skogmoen. Diaz. Tillbaka till Angelo. Skogmoen. Karreblad. Diaz bröstar ner bollen till Rojo. Rojo driver. Diaz. Skogmoen, skottläge! Och det är nära mål för Motala. Ett bra skott av Skogmoen. Diaz med hörna. Enkelt för målvakten. Angelo, Diaz, tillbaka till Angelo. Går upp med bollen till Diaz. Ganska långt ner av Diaz. Diaz igen. Skjuter, bra räddning. Inte så jättesvår skott direkt kanske, men... Jag är inte riktigt jättenöjd än så länge med spelet. Vi har inte riktigt kommit upp i den standard vi var förra matchen. Mot Elfsborg där. Bra att vi täcker ut dem. Att de inte får chansen att få till ett skott där.
på direkt. Jagar boll väldigt hårt. Återigen, de får vända runt. Kommer de till skottläge nu då? Åh, nu är det farligt! Två motorspelare hoppar upp lite för tidigt. Ja, då gav man Helsingborg en chans att kunna nicka. Ja, jag är inte nöjd med första halvlek i alla fall. Inte en eller halv. Det är för dåligt spel. Press. Åh, nästan inte Jass får chansen. Där tar Rojo bollen. Nu får från bollen till Jass. Ingen passar mitten heller. Skolmoven. Oh, ribban. Ja, nej, vi behöver få till ett bättre spel i andra halvlek. Jag ska skälla ut dem lite. Jag tycker inte vi har varit så där riktigt bra som jag tycker att vi kan vara. Ska ta och... jag är inte nöjd med det här. Fullständigt oacceptabelt. Med tanke på hur vi spelat mot Sundsvall och Falkenberg och Elfsborg så förstår ni att den här matchen inte är riktigt det vi har varit de här matcherna tidigare. Framförallt mot, mot Falkenberg och mot Elfsborg har ju varit riktigt, riktigt bra. Sundsvall var också väldigt bra. Vi hade många lägen där. Många ramträffar. Så att ja, vi har lite och jobba upp tycker jag den här matchen. Snyggt där av Vilcha som jobbar hem och tar bollen. Perez. Aj, nu är det bra om hem istället. Ja, vi ser också på vårt betyg där. Vi kommer inte upp ens till 7,0. De har tre spelare som har 7,0 minst. Så att de har varit bättre generellt sett. Vi har lite att jobba uppåt. Perez. Och där har vi Jarnvik med jätteyta på sin högerkant. Navarro. Perez. Jarnvik. Perez. Dieng. Navarro. Karblad. Diaz är skadad och Diaz skjuter och det är mål! 1-0 för Motala. Men tyvärr, Diaz är skadad så jag tycker inte ta några risker i den här matchen. Diaz får gå ut. Jag vill inte riskera att han ska bli långtidsskadad. Det är inte värt det. Han kostar som sagt var över 200 miljoner. Så att, men han fick göra ett mål i alla fall. Med lite tur hjälpa målvakten där. Men bra löpning och bra passning och nästan offside. Oh, det är precis på gränsen. Han är onside så att ja. Santoya är ingen dålig avbytare heller. Så är det ju. Navarro kommer upp bra, fint där. Skogmoen. Santoya. Santoya in i mitten. Vilches, Perez, Perez! Santoya med hörna. Blir utåtskruvad. Gäng nickar!
Skomoen, Perez. Ah. Vi har 1-0 i alla fall. Bra det. Men nu har vi inte alls kommit upp i den standard jag vill att vi ska komma upp i. Det är helt klart. Rojo. Skogmoen. Gör jättefin dribbling där. Skogmoen. Nära 2-0. Jättefint, jättefin prestation av Skogmoen där. Men vi kommer ju att byta strax här nu. Nästa avstör av tillfälle så ska vi försöka göra byten. Angelo in med bollen. Rasmussen nickar bort bollen. Rojo, bortestolpen, Perez. Ah! Får tillbaka bollen igen. Rojo, bortestolpen, Perez igen. Oh, Perez nickar mot den där. Vi ska göra byten, tänkte jag. Vi ska se. Vi ska hitta på här. Kör taktikläget så det är bättre. Jag skulle vilja in Alter Kär, men ja. Då måste Karrblad lämna i så fall. Eller... Skogmoen får lämna tycker jag. Så Tingsta höger ytterback. Ja, vi skjuter ut Janvik. Langfeld mot Rojo kanske. Rojo har inte riktigt kommit upp i högre. Gomes mot Dieng kanske. Eller Navarro. Navarro. Gomes in. Vi gör så där. Fyra byten. Peka på avtryck. Både Janvik och Langfield. Eller Janvik och Rojo går ut. Och... Tingsta på högerbacken och Langfeld på vänstern får komma in. Det är viktigt att vi får så många spelare som möjligt med en lite matchträning åtminstone. Perez. Vilches. Vilches. Oh, vad nära. Alterkär fick bollen på sig som du var. Dieng bort. Dieng är viktig i mitten. Han är ju så lång också så det är bra. Han är bra på att nicka bort. Bort med bollen där. Ja, där vi... Dålig passning som de bröt, men som vi bröt deras. Rensning bort. Åh, Alterkär! Ah, nära. Langfeld. Det var ju en kanonsäsong förra säsongen. Kan du komma upp i samma standard den här säsongen, det är frågan. Alterkär, det är i alla fall försöker, det är bra.
Nej. Nej, det var dåligt. Mycket dåligt. Mycket dåligt av målvakten där, Brolin, båda tappen där. Det är match i alla fall igen. Det är inte bra. Vi behöver skälla ut laget. Vi börjar få ordning på det här. Vi kommer inte alls upp i den standard vi borde kunna komma upp i. Sen säger jag inte att Helsingborg spelar dåligt heller, men eller bra, utan vi kommer inte upp i den standard vi kan. Och då gör man andra lag bra helt enkelt. Vilches skottläge! Åh, så utanför. Angelo skottläge. Nej, det högt över, dåligt. Jag bara kolla på press också, 6,3. Det är... Jag är inte bra nog. Verkligen inte bra nog. Och det är 2x15 minuter, vilket är tufft för mitt lag att få spela just nu. Vi är trötta redan innan. Att få spela så många minuter under en match är inte det mest optimala just nu. Kommer behöva göra ett byte till och jag har det här bytet alltid kär med Karreblad och Benjamin in istället för Karreblad. Just det, jag bytte ut Julian Diaz. Det var ju sämre. Men vi gör det här bytet ändå. Det är viktigare att ha en fräschare spelare lite mer defensivt än en spelare lite mer offensivt, så att vi gör så ändå. Brolin med en viktig räddning. Bra bort med bollen. Langfeld offside. Det här är tufft, väldigt tufft. Andra halvlek. Det ska ju avgöras antingen nu eller på straffar helt enkelt. Det är där det kommer ju... ska ju avgöras på något sätt.
Jag funderar på om man ska göra så här faktiskt. Att jag byter position på Gomez och Dieng. Eftersom att Gomez är fräschare än vad Dieng är. Dieng är trött. Och det sker inte så jättemånga centimeter på dem. Jag tänker på att det är lite bättre att fräscha spela centralt som kan springa hem än vänster eller höger i höger centralback, tänker jag. Hoppas att det ska vara en bra grej att göra. Brolin! En monsterräddning av Brolin. Men Dieng återigen är... Jag fattar inte. Ja, det har inte ändrats än. Okej. Okay. Färblad, Langfeldt, kom igen nu då. Santoya! Och sen utanför, målvakten räddar. Sjukt Färblad. Perez gör mål, det är offside! Aj, aj, aj! Jag tror inte Perez offside, eller? Är han offside? Okej. Okay. Aj, det var tråkigt. Matchen är slut och det kommer gå på straffar helt enkelt. Om inte de gör mål nu, vill säga. Kommer bli straffläggning, straffavgörande i matchen mellan Helsingborg och Motala. Ja. Vi har en halv minut kvar att spela. Är straff. Santoya, Tingsta, Karblad behöver inte vara nummer två, känner jag. Vilches level 3. Sen är det väl Hugge som stuckar, känner jag. Perez. Antekär. Kör sådär, tror jag. Ja, det här är ju tufft och som sagt var straffar mot Helsingborg. Santoya missar. Mm. 1-0 i straffar till Helsingborg.
1-1. Ja, nu måste vi ju rädda. Eller de måste missa en straff helt enkelt för att vi ska kunna ha en chans. Vilches. Säkert upp i krysset. Kom igen nu Brolin, nu hänger det på dig här. Du måste rädda de här straffarna nu. Det är inte nära någon gång har varit. Det är 3-2 totalt sett. Och en miss här av Karlblad och Helsingborg kan chansa vinna. Nu hänger det. Nu måste Helsingborg missa en av de här två straffarna som är kvar. Annars är Helsingborg i final. Fyra säkra straffar än så länge Helsingborg. Ja, du hänger det på Perez då. Nu hänger det på Perez. Sätter Perezen här så är vi med än så länge. Missar vi så är Helsingborg i final. Nu måste Brolin rädda. Nu är det inga återvändo här. Nu måste Brolin rädda. Annars är Helsingborg i final i Svenska Cupen mot Göteborg. Det här är inte riktigt vad vi vill. Kom igen nu Brolin. Du måste rädda den här. Snälla, rädda den här nu. Du har inte varit nära en enda gång under den här straffserien. Nej, Helsingborg i final. Grattis Helsingborg. Motala. Stor besvikelse. Stor besvikelse. Jag är inte nöjd med den förlusten faktiskt. Djurgården utslagna, Motala utslagna. Båda finalisterna förra året är utslagna. Ja. Julian skadad 1-2 dagar. Helt okej, okay, det är inte så mycket. Nej, synd att Janvik var utbytta med tanke på straffsituationerna. Nitton dagar kvar till match mot Hammarby. Vi ska se vad vi kan hitta på fram till dess. Men det var denna stream. Gick inte riktigt som vi ville i Svenska Cupen. Men det är sånt som är ibland. Det är bara att köra på igen och försöka att helt enkelt göra det bättre till nästa gång. Jag får tacka så mycket för att ni kollade. Tumme upp om ni gillar klippet så ses vi snart igen. Ha det gött. Hejdå.